Hej vänner, välkomna tillbaka. Vi hade ju en portal igår, 4-4-portalen. Och som vanligt så innebär portaler att vi... Portaler innebär potential för mer energi, inkommande energi, för större energiskiften, för tidslinjehopp. Alltså vi kan alltid göra tidslinjehopp, men möjligheterna öppnas lite mer i portaler. Eller i samband med portaler. För att vi får... Energierna ger oss större handlingsutrymme. Och så också denna gången. Och det känns oftast inte som att, oh, nu går det mycket bättre. Utan oftast så känns det som att, oh, nu blir det tyngre för nu får jag mer att göra. Därför det är ju så energierna fungerar, att de triggar saker i oss. För att kunna ta de här stora hoppen, göra de här stora eller omvälvande transformationerna, så behöver vi gå igenom en del mörkerarbete. Och så som det har känts, min upplevelse av energierna i kollektivet fram, eller upp till igår, alltså fram mot portalen som var igår då, och under portalen, är att vi har naturligtvis alla de vanliga symptomen med fysiska upplevelser som trötthet och magproblem och värk i kroppen och ringningar i öronen och huvudvärk och yrsel och drömmar och sömnproblem och allt det där är kvar. Det är liksom, det har vi som någon sorts normal, att det kommer att gå lite olika hos olika individer. Men en upplevelse som varit väldigt tydlig nu i dessa energierna är två saker. Det ena är en känsla av att, vad fasen är uppstigning för någonting? Vad då 5D? Det här är ju 3D all over again. All over again. Det här är ju 3D, alltså, vad har hänt? Vad hände med allt det jag höll på med de senaste 2 åren? Vad blev det av? Det här är ju bara det gamla vanliga. Har jag inbillat mig alltihopa? Är det någon som kan påminna mig om hur det känns när man känner sig multidimensionell? När man liksom förstår vad som händer? Den känslan. Och sen den andra känslan, närbesläktad, är jag har inte längre någon aning om vad jag sysslar med. Varför gör jag detta? Var är jag? Vad gör jag? Vad ska det här vara bra för? Vart ska detta leda? Vad håller jag på med egentligen? Och också kopplat till minne och fokus. Att man liksom blir lite så här sömngångarvarning. Att, jaha, vad tänkte jag nu? Vad blir den tanken av? Eller... Vad höll jag på med? Eller vad borde jag göra? Eller vad har jag gjort? Eller vad skulle jag göra? Eller vad åt jag precis till middag? Eller vad gjorde jag av mina barn? Eller min hund? Eller, alltså det på den nivån faktiskt. En känsla av att man inte längre har koll på någonting. Inte vad man gör och inte varför man gör det. Och inte vart vi är på väg och inte vad allting handlar om. Alltså ingenting. Lite bortkopplad, frånkopplad. Avstängd, eller nej, egentligen inte avstängd, utan mer bara bortkopplad. Och det är energierna. Och även om den upplevelsen kan kännas väldigt obehaglig och väldigt nedslående, som om det inte är på riktigt, som om det inte händer längre, som att man har tappat tråden och tappat spåret och tappat kontrollen. Och där har vi lite grann den springande punkten. Så är detta en positiv förändring i den bemärkelsen att de här energierna har hjälpt oss att flytta egot mer åt baksätet till, som jag pratade om i vad det förra videon, liven var det. Att vi är så vana vid i vår, vilket naturligtvis anledningen till att jag pratade om det i senaste videon är att redan då var energierna aktuella. Då gjorde jag inte den kopplingen, nu gör jag det. Energierna som har varit fram till portalen, under portalen och fortfarande dröjer sig kvar, handlar om att släppa egot. Och en del av det är då att bli medveten om att förpassa egot till baksätet och sätta själen i förarsätet. Och en del av det handlar om att släppa kontroll. Det betyder inte att man... Vi är vana vid att se det som att om jag inte har kontroll så kommer ingenting att gå vägen.
Om jag inte har kontroll så faller allt. Om jag inte har kontroll så sköter jag inte min uppgift. Kan inte mitt liv bli bra, så är jag inte en bra medborgare, så är jag inte en bra människa, så är jag inte en bra förälder eller en partner eller någonting. Att jag måste ha kontroll. Det är den världsbild och självbild som vi kommer ifrån i 3D, i matrisen. Den är vi på väg att lämna nu. Därför att den bilden är inte sann. Vårt värde och våra liv och vår framgång och vårt välbefinnande och vår överlevnad är inte beroende av att vi har vad vi anser vara kontroll. Utan det är egots drivkraft, egots önskan att ha kontroll. Den egentliga tryggheten ligger inte i kontrollen, utan den egentliga tryggheten ligger i att låta sig vara vägledd av det högre jaget och i slutändan då av källan, Gud, gudomen. Och att ha den vägledningen i livet, då behöver man ingen kontroll, utan då bara vallas man fram efter det som är bäst i stunden. Och kontrollen blir obsolet, den behövs inte längre. Och det har dessa energierna jobbat med oss kring och gör fortfarande. Och en del av hur vi har upplevt det är just att jag vet inte vad jag sysslar med längre. Jag har liksom inte koll på min uppstigning. Jag känner inte att det händer någonting. Det känns som att det går på fel håll. Och det är egot som tycker att det här är jädrigt läskigt. Alltså väldigt obehagligt när inte egot längre får ha den kontroll som det är van vid. Och det är några steg för egot att börja flytta bak. Liksom man kan säga att egot står nu med ena benet i baksätet och håller sig i båda framsätena. Och är det verkligen meningen att jag ska tvinga mig bak här nu? Ja, sa själen, jag tvingar dig bak. Kliv bak nu. Ja, sa egot, jag vet inte. Jo, bak med dig. Där är vi nu. Många av oss. Att egot är på väg tillbaka, men det är inte behagligt. Därför att vi är inte vana vid att släppa på det. Så har ni känslor av den typen eller närbesläktade, det kan naturligtvis ta sig olika uttryck hos olika människor. Och det gör det. Men då handlar det om energierna. Och detta hjälper oss för att stiga upp, för att höja våra frekvenser ännu mer, så behöver vi släppa på egot. Så det har vi fått och får väldigt mycket hjälp med nu kring denna portalen. Och som sagt, det kan kännas obehagligt, men det är för vårt högsta bästa. Precis som vanligt, hur obehagligt det än känns, så är det för vårt högsta bästa. Det är om energierna. Nu ska vi se, har jag glömt att klicka upp de frågor som jag har klippt ut och förberett här. Eller förberett har jag inte, jag har bara hämtat hem dem från chatten. För jag tänkte jag skulle svara på ett par frågor som jag inte... Alltså jag hinner bara se, även om jag står där och bläddrar, så dels så är chatten på livesändningarna väldigt, den uppförs är väldigt intressant. Så om jag tycker att jag ska skåla lite så var så rasslar det iväg. Så jag missar massor med frågor där. Och sen hinner jag inte svara på alla ändå, men jag brukar ju gå och hämta några i efterhand. Och här har vi några sådana. Så, vi börjar med, eller jag läser båda två för de är sammanlänkade. Först är det Karina Astormyr som skriver: jag vill veta hur universum ser på om jag tar ett lån idag för att köpa mig ett hus, kram. Och så är det Malin Linnea som skriver: ja just det, hon svarar här. Hon skriver: ja Karina, jag är också nyfiken på hur man kan tänka angående huslån, köpa, sälja. Och det är nog många som har den typen av funderingar nu. Och jag ska också gå in lite grann på investeringar. För det är ju lite same med olika varianter, tänker jag. Så med allt vi vet om den nya tiden, att i framtiden kommer vi inte längre att ha ekonomiska problem. Pengar kommer inte att vara en bristvara. Pengar kommer inte att vara det som är den begränsande faktorn i hur vi lever, i vilka val vi gör.
hur vi förhåller oss till saker och ting. Det kommer inte vara pengar som styr det. Vi är vana vid att det alltid är pengar som begränsar. Att hade jag bara haft tillräckligt med pengar så hade jag ätit godis hela dagen. Och det är ett löjligt exempel, men det är så vi förhållit oss till. Liksom lite grann som barnet som tycker att tänk mig bara det här större veckopeng, då skulle jag köpt allt godis i hela affären. Och sen när man blir vuxen och har större veckopeng så kanske man ändå inte har råd att köpa allt godis i affären, men man inser att det finns bakdelar eller nackdelar. Det finns baksidor med att köpa och äta allt godis i affären. Så man värderar inte det lika högt längre. Motsvarande upplevelse kommer vi att ha när vi exakt när detta sker, när vi kommer dit, det vet jag inte. Men i 5D så kommer pengar inte längre att, vid något skede inte längre att vara ett problem. Och i en bit in i det så kommer vi att ha mer pengar än vi kommer att behöva. Initialt så kommer det för de allra flesta människor att portioneras ut, eftersom vi inte är vana vid att hantera den mängden pengar. Men på sikt så kommer pengar överhuvudtaget inte att ha någon form av begränsning för oss. Överflödet kommer inte att ha någon form av begränsning. Och det innebär att vi måste förändra hela vårt förhållningssätt, och det tar lite tid att göra. Därav att det ligger en bit i framtiden. Men innan det så kommer vi att få utportionerat. Som redan det kommer kännas som att det är livsförändrande. Och då kan man ju tänka, om man kopplar det till exempel husköp, att ja, men då kan jag ju köpa liksom största värsta huset. Då kan jag bo hur flott som helst. Och det kan man. Om det finns ett hus till salu som matchar ens önskemål och så vidare. Det vi kommer upptäcka då är att okej, jag köpte det där superflådiga huset i tron att det var det som på något undermedveten tror att det var det som på något vis skulle liksom göra mig extra lycklig. Och så inser man att det var det inte. Lika lite som att allt godis i affären är lösningen på eller det ultimata resultatet av någonting i livet, det ultimata upplevelsen, så är det flådigaste huset det. Eller den flådigaste bilen, eller de dyraste möblerna, eller kläderna, eller prylarna. Och det kommer vi att upptäcka. Det som vi egentligen vet, att lycka kan inte köpas för pengar. Men som man fortfarande många gånger på någon nivå lever efter, så länge man inte har den mängden pengar som man tror är lösningen på alla problemen. Nu kommer vi att komma i ett läge där vi kommer att ha de pengarna och inse att det är inte detta som är lösningen på problemen. Sen å andra sidan, så när vi väl har kommit så långt, så har vi redan löst en hel del av de problemen, eftersom då är vi uppe i 5D och har processat det mesta och har ett annat förhållningssätt. Så det kommer inte att bli så dramatiskt som om man hade fått de pengarna i 3D. Och det vet vi också av erfarenhet från världen, att plötsligt stå med enorma mängder pengar medan man befinner sig i matrisen och har det förhållningssättet leder sällan till positiva händelser i livet. Så detta är någonting helt annat, men det är ändå en utveckling där vi kommer förändra vårt förhållningssätt. Så dit är vi på väg. Och då är ju frågan, om man nu bor på ett sätt som man inte vill bo för framtiden, utan man vill flytta på sig, är det då rimligt att man gör det nu med de kanske då oftast begränsade resurser man har? Eller ska man vänta tills man får mycket mer pengar, och när kommer de pengarna i så fall? Och det vet vi inte. Och kommer det då att bli brist på en viss typ av boende längre fram, när alla kommer kunna flytta så som de vill, och vi vet att fler och fler kommer att välja att inte bo i städer? Det är inte så att alla kommer att flytta ut på landet, men fler kommer att vilja bo mer naturnära, och fler kommer att vilja ha egna odlingsmöjligheter och kunna hålla djur och så vidare. Så hur ska man tänka kring detta? Vad är liksom den optimala lösningen? Och också Karina som frågade om hur universum ser på det. Och då förmodar jag att det hon syftar på där är just i lån, att sätta sig i skuld
till då en bank som vi vet, de kommer ju inte att överleva speciellt länge, inte i den form de har nu i alla fall. Och grejen här är som alltid annars, att det finns inte ett svar som passar alla människor om är det rätt att köpa nu eller är det rätt att vänta, är det rätt att ta ett lån. Det svaret finns inte som gemensamt för alla. Utan det enda svar som alltid gäller för alla människor, det är att följa sin egen vägledning. Och det är kanske, ja, det är minst lika viktigt i detta sammanhanget. Därför vi har olika livsvägar, vi har olika livskontrakt, vi har olika saker vi ska uppleva, vi har olika uppgifter i det här livet. Och det kommer att se helt olika ut för väldigt många människor. Så det man behöver göra är att jag ska säga, skaffa sig lite is i magen. Och det får man, is i magen får man egentligen med frekvens det också. Att processa sina instängda känslor och oförlösta trauman och läka de såren och kunna ha tillit. För is i magen är tillit. Att lita på att det här kommer att lösa sig på sikt. Att det är min övertygelse att denna framtid finns även för mig. För det är svårt att tro där vi är nu att det här verkligen kan vara på riktigt. Så den övertygelsen behöver man ha. Och har man inte den så agerar man utifrån det man har. Och det är också en del av vägledningen. Känner man sig väldigt, väldigt... Eller jag behöver inte ha två väldigt där, det räcker med ett väldigt. Jag behöver inget väldigt. Känner man sig osäker på att det faktiskt kommer ett kvantumfinansiellt system, att det faktiskt kommer en 5D, att det faktiskt kommer en gyllene tidsålder. Känner man sig osäker eller tveksam till det, då är det den övertygelsen man ska agera ifrån. Då ska man inte sätta sig i en situation där man tar ett huslån som är baserat på att jag kommer att få multum med pengar inom 5 år. För även om de pengarna kommer att ramla in så kommer man att må fruktansvärt dåligt under den tiden. För man kommer att ha konstant ångest för vad har jag gjort, vad har jag försatt mig i för situation. Och den ångesten är inte en bra frekvensnivå att skapa sin framtid. Det är till och med så att man skulle kunna skapa en framtid där man av någon anledning missar de utbetalningarna som annars kommer att komma. Så man ska alltid utgå från den frekvensnivå man håller, den övertygelse man har. Och det är vägledningen också, att jobba där du är med det du har. Och gör det som är mest meningsfullt och som känns bäst i den situationen du är nu. Inte den du hoppas vara i om ett år, eller 2 år, eller ett halvår. För vi vet inte hur tidplanen ser ut här. Det vi vet är att allting beror på hur allting annat utvecklar sig. Så att det kan vara i höst, och det kan vara nästa år, eller det kan vara om 3 år. Vi vet inte. Så att utgå från nuläget och den vägledning man får nu är alltid det bästa man kan göra i alla situationer. Och det betyder inte, som egot gärna vill påstå, att man målar in sig i ett hörn. Ja, men tänk om jag tar ett banklån nu och så köper jag en bostad som jag tycker är liksom det bästa jag kan hitta nu. Och sen så om 4 år så kommer alla pengarna och så finns det mycket bättre bostäder. Jag skulle kunna köpa en gård på landet istället för ett litet torp i skogen. Och så sitter jag där med mitt torp och så, nej men så kan jag inte göra, och det är bättre att inte göra någonting. Nej, är det inte. Därför att om det är din vägledning att köpa det lilla torpet i skogen som är ett så pass litet lån som du faktiskt kan ta nu med gott samvete, där du sover gott om nätterna och inte får ångest och inte sjunker i frekvens utan kan fortsätta på din höga frekvens i det lilla torpet i skogen som är mer vad du vill ha än det du har nu, men ändå inte riktigt det du vill ha sen. Är det din vägledning, så satsa på torpet i skogen. Även om inte det är hela vägen fram dit du vill komma. Därför att den vägledningen betyder att det är ett steg på vägen för dig.
Det är dels en signal till universum att jag är beredd att göra förändringar, jag är på väg beredd att satsa, jag är, har tillit till min vägledning, visar mig vägen så följer jag den, jag litar på att det blir bra. Och så visar det sig kanske sen i slutändan att när det är dags för den där stora gården och pengarna har ramlat in och du hittar gården, så är det någon som är supersugen på ditt lilla topp, för då snygga till det som bara den under tiden, som innebär att det har ökat 3 gånger värde. Och så blev det superbra av alltihopa. Även om inte vi kan se den vägen nu, så är det så universum jobbar. Följer man sin vägledning i nuläget så öppnas nya vägar som inte hade öppnat sig om man hade tvekat och varit osäker och väntat på det som man egentligen vill ha. Och det handlar inte bara om husköp, utan det handlar om karriär och om ja, allting. Alltså boende situation rent generellt och vilka livsval man gör rent generellt. Många av oss har en benägenhet att inte vilja göra förändringar förrän vi kan göra den slutliga förändringen som vi verkligen vill ha. Nej, jag har det bra som jag har nu, så jag väntar tills jag hittar det som jag verkligen vill ha. Och i vissa situationer så är det väldigt relevant. Att till exempel inte köpa en massa halvbra grejer i väntan på att man ska hitta den som är helbra, såvida inte man är i desperat behov av att faktiskt någonting ska fylla en viss funktion. Så i vissa fall kan det vara helt relevant att vänta in. Men får man vägledning om att det är dags att göra någon form av förändring? Och här gäller det naturligtvis att kunna skilja på egot och vägledning, på rädsla och vägledning. Och det är en träningssak. Man börjar i det lilla och så jobbar man sig uppåt. Så man börjar inte med att göra ett livsavgörande val första gången man försöker använda sin vägledning. För då hamnar man garanterat på egot, eller nästan garanterat på egot. Men vet man att det är vägledning och känner liksom med att hur jag använder och vrider mig så blir jag vägledd åt precis samma håll. Då säger det någonting om att det här är en kedja som ska spelas ut vidare framåt. Och jag behöver ta första steget. Så till Karina och till Malin. Blir ni vägledda att köpa eller sälja bostad? Blir ni vägledda att byta bostadsort? Att ta ett lån? Eller att det är för att kunna köpa det där huset så behöver jag ta ett lån? Är det vägledning att köpa huset och ett lån då är nödvändigt, så är indirekt även lånet en vägledning. Och vad gäller hela den ekonomiska sektorn, så är det min bestämda uppfattning att ja, den gamla strukturen kommer att falla, raseras, demonteras. Men det är inte så att vi då kommer att bli utan struktur. Att allting kommer liksom bara att vara i ett enda kaos. Det hade säkert den mörka agendan älskat, för vi hade blivit nojiga allihopa. Nippriga och nojiga allihopa om det hade skett så. Fullständig kaos i hela världsekonomin. Men de är inte ensamma på spelplanen, utan det finns en ljus sida också som jobbar med och för ljuset. Och de har en helt annan plan för detta skeendet. Och det nya finansiella systemet QFS är redan implementerat. Det finns redan i bakgrunden. Allting finns registrerat. Vi är alla inskrivna med våra tillgångar i detta. Så även om det skulle rasa imorgon, så är det inte det att allting är förlorat, utan det kommer bara se ut så. Det finns ett nytt för närvarande backup-system, eller ja, det är nog egentligen inte, för jag tror att det är relativt mycket i driftstaget. Det är bara inte gjort offentligt. Och det är dit vi kommer att gå över. Så att det skulle bli någon sorts superkaiko med lån eller besparingar eller investeringar eller någonting, pengar på banken, någonting sånt, det tror inte jag på. Jag tror att det kan komma att se ut så. Och det kan komma en tid där vi kanske inte har tillgång till våra, där vi inte kan nå våra tillgångar.
så som vi skulle vilja eller så som vi brukar kunna göra under en kortare period. Därför att jag är inte ens säker på att det blir så, men det skulle kunna bli så. Men det betyder inte heller att de är borta. Det betyder bara att ett visst scenario behöver spelas ut för att ytterligare fler ska få upp ögonen för att det händer saker i världen. Det är min bestämda uppfattning att alla våra tillgångar, våra privata tillgångar, så länge de är ärligt förtjänade och inte massa fuffens, finns i säkert förvar i det nya systemet. Och även att sådana saker som lån och andra former av skulder och så vidare, att det kommer att föras över och sen så kommer naturligtvis att skrivas av efterhand som vi kommer dit. Så jag skulle bli mycket, mycket förvånad om det blir några bestående ekonomiska problem i samband med skiftet till det nya systemet. Absolut att det kan bli kaos i mitten där någonstans, liksom när brickorna faller. Men att det är på ytan, det är framför, liksom, det är på scenen. Bakom kulisserna så är det full koll på alltihopa. Det är min uppfattning. Och det gäller också att sälja huset naturligtvis. Är man vägledd att sälja huset, så gör det. Men sälj det inte för att det känns som att det är rätt grej att göra nu med tanke på ekonomin. Att det är rätt grej att göra nu. Alltså sälj det inte i ett spekulativt syfte. Eller för att vara listig. Eller för att förekomma någonting. Och ja, det är ju listig där också. Utan säljer man det, så sälj det för att det känns rätt. Att nu är det dags. Detta är det som jag är kallad att göra nu. För är det, så länge man följer sin vägledning, så går det inte att göra fel. Det betyder inte att det kommer att bli exakt så som man har tänkt sig. Men det betyder att om man är konsekvent, så blir det ofta betydligt bättre. Men det kan ta lite längre tid. Man kanske behöver göra några svängar först. Och man kommer inte direkt till sin drömsituation. Utan man behöver gå en viss väg och ha tillit. Och sen så kommer det något som är ännu mycket bättre än det man hade drömt om. Det är så vägledning fungerar. Och där gör vi också, vi faller ofta i fällan att vi ser bara första steget och tycker att det är inte det jag vill ha. Nej, men jag nöjer mig inte med ett steg på vägen. Jag vill ha det jag vill ha, eller så struntar jag i det. Och det är ett bra sätt att missa väldigt många chanser med vägledning. Och det kommer nya chanser, inte exakt samma, men det kommer alltid nya möjligheter med vägledningen. Men man gör sig själv en tjänst om man lyssnar på den. För de som ger den vägledningen, det egna högre jaget och guiderna, de har mycket bättre överblick än vad vi själva har. Och de har dessutom vår livsplan framför ögonen och säger, ja, nu är hon där och så ska hon dit och så, ja, men då tar vi denna vägen. Och vi minns ju oftast inte överhuvudtaget hur vår livsplan ser ut. Vi kan ha en känsla när vi följer den, att nu är jag på rätt väg, men sen vet vi inte när den svänger skarpt till höger eller skarpt till vänster eller någonting, men det vet de. Så lyssnar vi till vägledningen, så är vi på rätt spår. Och kort också om investeringar, att det är precis samma situation där. Jag vet, det är väldigt mycket prat nu, har varit i ett par års tid, om att köpa guld, att köpa silver, att köpa undervärderade valutor. Därför att det är i omvärderingen så skulle de bli väldigt mycket mer värda, så att man liksom, potten skulle då explodera värdemässigt. Och det är samma sak här. Jag råder alla att inte följa den strömmen bara för att det verkar som att alla andra gör det. Utan lyssna till den egna vägledningen. För en del kommer att vara rätt. Och det kan absolut vara ett sätt att skapa en ekonomisk buffert från nästan ingenting, om man sitter i den situationen. Om man investerar väldigt lite med väldigt goda intentioner. Inte att nu ska jag sko mig och så ska jag köpa den fräckaste bilen på marknaden. För att den typen av frekvenser går inte universum igång på så mycket.
Men att skapa liksom en låt säga så här att nu vill jag investera de här pengarna, så önskar jag att de ska bli 100 gånger så mycket. Vilket är en möjlighet med valutorna. Det kan bli mer än så också. För att då ska jag köpa en liten gård på landet och så ska jag börja med ett regenerativt jordbruk och så ska jag sälja naturliga grönsaker och grödor och djuren ska ha det bra och allt det där. Har man en sån intention och känner att det är det jag ska göra, då har man alla förutsättningar att kunna ro hem det kapitalet när alla de här transaktionerna och förändringarna sker. Sitter man liksom ganska tryggt i båten då och tycker att ja, min ekonomi är helt okej. Så länge inte de snor mina besparingar eller någonting annat liksom händer, så har jag det rätt bra. Men då ser det som en ren investeringsmöjlighet, alltså rent spekulativt att oh, här skulle jag kunna bli multimiljonär om jag sätter in, kanske bara behöver sätta in 1 000 eller 10 000 eller någonting och sen så kan det bara rasa in pengar till mig efteråt. Det är en frekvens som inte matchas av 5D-frekvenserna. Och det betyder också att när transaktionerna görs och när den förändringen sker, så kommer inte man kommer inte att få det resultat som man hade trott. För det är inte så som vi är vana vid i 3D, att alla som spelade på samma häst och som satte in 50 kronor får ut lika mycket. Det är 3D-verkligheten, det är inte 5D-verkligheten. 5D-verkligheten matchas vår intention och vår frekvens. Det vill säga att jag gör det bara för att jag vill bli miljonär och ha massor med pengar. Ja, då är frekvensen långt ner i källaren. Och det kommer då inte att matchas på något speciellt generöst sätt av universum. Man får kanske liksom minsta möjliga, en liten kickback. Så man tycker, ja, var det här lönt? Nej, det var det inte. För att det gjordes inte med den intentionen. Å andra sidan att, ja men, om jag bara kunde få lite pengar i alla fall, eller ännu hellre mycket pengar, men om jag bara kan få lite grann, så ska jag bygga upp ett centra där jag hjälper människor som inte har fått hjälp från sjukvården till exempel. Med massa nya tekniker och metoder och alla med, man kanske vill inrikta sig mot psykiska besvär för man tycker att det har funnits för dåliga möjligheter till det tidigare eller någonting. Och så tänker man, om jag gör den här satsningen här nu så kan jag öppna ett sådant centra sen. Det är en högfrekvent, genuin vilja att bidra till samhället, till kollektivet, till världen. Och den kommer matchas generöst från universums sida. Och det behöver inte vara så storslaget att man öppnar centra eller något för att liksom hjälpa kollektivet. Men bara man har en genuin, ärlig och högfrekvent intention att göra gott. Att kan jag förbättra min egen ekonomi så att jag kan andas lugnt och sova gott på nätterna, så kan jag bidra mycket mer i samhället. Ja, check på den. Högfrekvent och genuint och en god intention. Klirr, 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 klirr. Där kom pengarna. Så fungerar ekonomi i den nya tiden. Och det gör också att om man skulle satsa på det här flådigaste av alla flådiga hus, som kostar miljoner, så tänker man att ja, men jag köper det. Det kostar kanske 30 miljoner, jag har inte ens i närheten. De pengarna kommer kanske aldrig att få. Fast det kommer vi, om vi lever tillräckligt länge i 5D så kommer vi ha tillgång till det. Fast vi kommer inte vilja göra någonting speciellt med dem, för det är inte det vi kommer värdera då längre. Men det är en annan historia. Är det inte det samma historia? Men vi ska inte gå in på det nu. Men om man skulle göra det, att man intecknar liksom den ekonomiska möjlighet som man vet att man kommer ha längre fram. Och sen så lägger man upp det på en livstidsåterbetalning, om man fortfarande kan göra det, jag vet inte. Kan man nog inte. Men en lång amortering, och så tänker man, ha. Eller först ingen amortering och sen så långsiktigt lån. Så tänker man, då löser det sig av sig själv.
när alla då lån avskrivs av så småningom, vilket de med största sannolikhet kommer att göra. Men vad som händer då, och det är det sista jag ska säga om detta i det här sammanhanget. Vad som händer om man agerar på det sättet, som ett sätt som inte är genuint, där man inte agerar från en hög frekvens utan man agerar i något perspektiv från girighet. Vilket ju i ärlighetens namn handlar om, även om inte det är ett ord som man gärna vill identifiera sig med, så är det någon form av girighet. När man gör det, så med största sannolikhet så kommer även det lånet att bli avskrivet. Jag kan inte säga i vilken ordning de här sakerna kommer att ske. Men sannolikheten är att även om man tar ett vansinneslån nu, som är väldigt stort, så kommer även det att bli avskrivet. Jag tror att allting kommer att bli avskrivet. Men det man också har gjort, utöver att då ha fått det flottaste huset i stan, som man kommer att inse att man egentligen inte har så där himla stor glädje av och definitivt inte nytta av, så man kanske vill köpa den där lilla lägenheten tillbaka igen. Men det man har gjort är att man har dragit på sig en massa negativ karma som man kommer att behöva balansera. Därför att man försökte lura systemet i något avseende. Man försökte tillskansa sig saker som man egentligen varken hade nytta av eller rätt till ur något perspektiv. Därför att det fanns ett tillfälle som man ville utnyttja. Och det ger negativ karma. Karma är återigen, det är inte ett straff utan det är ett balanseringsverktyg där vi får möjlighet att uppleva båda sidor av myntet. Olika perspektiv av samma händelse. Och i det här fallet då så kommer man att behöva antingen i denna inkarnationen, beroende på hur långt man har kommit med i sin uppstigning och frekvensmässigt, eller i nästa inkarnation så kommer man att behöva uppleva ett annat perspektiv på den girigheten. Så även om lånen sannolikt kommer att avskrivas, oavsett vilken typ av lån det är, så lever vi än så länge med karma, även om den blir mindre och mindre och balanseras snabbare och snabbare, och många, allt fler har kommit så pass långt att de närmar sig att bli karmafria, så gör man någonting i den storleksordningen så kommer det ändå att innebära karma, negativ karma då. Och det kan man ju fundera på om det verkligen är värt det. Om man verkligen tycker att det är någonting som man vill göra i nuläget. Eller om man kanske vill resonera på ett annat sätt och förhålla sig på ett annat sätt till det hela. Så än en gång, det börjar bli mitt stående svar, men det är verkligen så. Följ din egen vägledning. Och för att kunna göra det så lär dig känna in din egen vägledning. Och det gör man företrädesvis med små enkla grejer. Ska jag ringa den personen nu eller ska jag inte ringa den personen? Ska jag äta detta till middag eller ska jag inte äta? Ska jag äta någonting annat till middag? Ska jag umgås med de människorna eller ska jag inte umgås med de människorna? Ska jag meditera eller ska jag gå en promenad i skogen? Eller ska jag gå en promenad i skogen och meditera? Nej, men mindre grejer som inte är livsavgörande, som inte innebär att man liksom sätter hela sitt kapital på ett ställe eller att man lämnar en relation eller att man flyttar utomlands eller någonting. De dramatiska, potentiellt dramatiska besluten är inte bra att börja med, utan börja i det lilla och sen så träna upp tills man känner att okej, nej, men det här är vägledning. Nej, men det där är egot, för jag vet att jag tycker det är obehagligt, så det är egot och det här är vägledning. Eller att, ja, det här är vägledning och jag tycker det är superobehagligt, men jag känner så tydligt det är ändå vägledning. Det är meningen att jag ska möta detta nu för att ta mig över det hindret. Det är inte alltid vägledning känns munter eller spännande eller rolig eller lockande. Vägledning kan många gånger leda oss via våra blockeringar, därför att det är så vi kommer vidare. Så att ja, du ska hit och det innebär att först måste du ta dig igenom det här. Du kan inte klättra över det och inte gå runt och inte under, utan du måste ta igenom det. För att den blockeringen måste du släppa. Du måste släppa den så att du kan ta det vidare på andra sidan. Så det är också väldigt vanligt med vägledning. Okej, mina vänner.
Jag tackar för visat intresse och så önskar jag er en fortsatt trevlig tisdag. Och ha det så bra så ses vi snart igen. Hej på er!